Plot. Ett. Två. Kör! Där har starten gått i kvällens första lopp. Det är körning mellan nummer 4 Pine Muscle och nummer 6 Dark Angel Avenue in i första kurvan. Då är det galopp på nummer 6. Till ledningen har vi då nummer 2 BG Pastor Jonte utvändigt om sig. Nummer 4 Pine Muscle. Då övertar nummer 4 Pine Muscle och Björn Goop ledningen in i första kurvan. Först då utav nummer 2 BG Jonte. Utvändigt har vi sen nummer 10, Spring Season. Vi går upp mot första 500 meterna som vi har på cirka 20,0. Med nummer 4, Pine Muscle i ledningen före nummer 2, BG Pastor Jonte. Invändigt följer även... Diskvalificerad häst nummer 1, Arnis Fighter, Jenny Jonsson Ryman. Diskvalificerad häst nummer 1. Men i ledningen har vi nummer 4, Pine Muscle, för nummer 2, BG Pastor Jonte. Utvändigt nummer 10, Spring Season. Vi är på väg upp mot första 1000 metrarna. Cirka 20,5. Nummer 4, Pine Muscle, som utvändigt om sig har nummer 10, Spring Season. I andra par utvändigt nummer 9, Matildas Yankee. Tredje par utvändigt nummer 7, Fairytale Star. Sen följer nummer 6, Dark Angel Avenue. Men i näst sista kurvan så har vi Björn Goop och nummer 4, Pine Muscle i ledningen. Cirka 700 meter kvar med ledande nummer 4. Pine Muscle får då lite massage av nummer 10, Spring Season. Dessa två hästar går ifrån något. Följer gör nummer 2, Pastor Jonte. Bakom även nummer 5, Fairytale LB. Men på väg in i slutkurvan med nummer 4, Pine Muscle. Som utvändigt om sig har nummer 10, Spring Season. Nummer 2, Pastor Jonte, och sen nummer 5, Fairytale LB. Vi svänger in på upploppet. Nummer 4, Pine Muscle, försöker skaka av sig sina konkurrenter bakom. Försöker han få lucka nummer 2, BG Pastor Jonte. Nummer 4... Pine Muscle, utkommer nummer 2, BG Pastor Jonte. Vi har Goop, Björn, Pine Muscle.